Så, vi tryckte dit bladet för Volcano-recensionen. Ja, och välkomna ska ni vara. Vi börjar med lite skottkraft och pricksäkerhet. Jag tycker man träffar faktiskt bra med Volcano. Man träffar oväntat bra. Dock så upplever jag personligen att jag har lite lägre hastighet på bollen än vad jag kanske har med ett Player eller Player Plus till exempel. Då. Och jag tror att det har att göra med att bladet väger 82 gram och är lite mindre skålat. Men generellt kan man säga att jag är nöjd med känslan i siktet. Även slagskotten träffar bra. De är där uppe och det är gott betyg. Och passen, ja, det är ju här bladet kommer till sin rätt. Bollen rullar fint. Man förstår att Konen som är en riktig passningsspelare i SSL där klarar av att göra 50 assist varje år med just Volcano-bladet. Dribblingar och känsla. Ja, bladet har ju som sagt var en ganska liten skål. Vilket gör att bollen håller sig på golvet. Den börjar alltså inte studsa i första taget. Sen är det lite tyngre som sagt då, 10 gram förvisso. Men det gör att dribblingarna upplevs kanske lite långsammare. Sammanfattningsvis då med Volcano. Det är ett stort blad som främjar passningsspelet. Är du en ung ungdomsspelare, kanske lite yngre, inte starkast i världen, ska du inte ta Volcano. Då ska du välja Player Plus eller något annat. Däremot vuxna med passningsspelet som första attribut, välj Volcano. Ha det bra.